Vi är många som åker förbi Tystberga i Sörmland i riktning söderut eller norrut på Europavägen. Men Per-Arne Axelsson, han stannar och plockar upp Anita Grede som vi ser här. Hon lämnar var på inslag för ett samtal i baksätet 16 imorgon. Vad är nu detta livsluska visa? Jo, shiatsu, en japansk behandlingsform, akupunktur utan nålar kan man säga. Det ska vara bra för Parkinsons patienter. I Livslust söndag ska vi också berätta mycket om astma och om sex efter det man fyllt 70 år. Livslust söndag. Finland fyller 75. Packat och klart firar med reportage från Åbolands skärgård. Går i land och tar häst och vagn. Och så in bland de 1000 sjöarna. Till träslott och stugbyar. Möter kulturen i de djupa skogarna. Dessutom en titt på årets resemässa i Göteborg. Packat och klart söndag. En titt på Jack Killians dotter, kanske. Ni som vill veta säkert tittar imorgon 21.45. Och slår på redan klockan 19 för Livslust och 21.15 för Packat och klart med gott om finländsk sisu. Men se, nu blir det långfilm. Vår fjärde Scorsese-rulle kommer från 1973. Harvey Keitel och Robert De Niro gör Dödspolarna.